Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle göra en sminkkollektion. Det är någonting som ni ofta ber om, trots att det inte är jättelänge sedan jag gjorde det. Jag gjorde det någon gång förra året, kanske i början av förra året. Så det är väl ungefär ett år sedan. Och jag hoppas att ni är taggade på att se vad jag har i lådorna. Allt är kanske inte riktigt här. En del kanske är någon annanstans, i någon handväska eller i min sminkväska eller någon annanstans, men majoriteten är här, så att jag hoppas att ni är taggade på att se allting som jag har i lådorna. Men nu tycker jag att vi hoppar rakt in och helt enkelt börjar visa er allt som finns i min sminkkollektion. Jag vill börja med att visa er det här. Det här är liksom där jag sitter och vad ska man säga, sminkar mig när jag spelar in eller live eller så att jag har liksom sminkbordet bakom mig. Och om ni hör någon som tassar här så är det bara Harley. Här står alltså alla mina borstar. Jag vet att det är väldigt många. Och jag har också alla mina hårgrejer, mina värmeverktyg och också en stor, vad ska man säga, korg med smink som jag typ snart är slut eller som jag precis har köpt nytt och håller på och testar. Ögonfranslim, ögonskuggsbaser, allt sånt där som jag använder varje gång jag sminkar mig. Så det kommer ni liksom inte se i lådorna, så om ni saknar någonting så är de helt enkelt där. Men nu tycker jag att vi hoppar över till lådorna och visar er allting som är där i. Det här är min första Alex 5 Hutch. Och alltså den här är, hela den här är egentligen tänkt att vara ögonskuggor, men jag har inte riktigt lagt dem i ordning som jag vill ha det. De börjar bli lite fulla, de lådorna jag har saker i, och en del paletter är lite svåra att förvara och sådär. Den här lådan som är först, där har jag haft paletter som jag håller på att testa lite extra, håller på att göra recension på eller så vidare. Men det har flyttat upp lite uppe på bordet som ni kommer se sen. Men just nu så har jag fortfarande mina två Morphe paletter som jag köpte, det är ganska länge sedan nu. Det här är den lila och den gröna. Sanningen är att jag tyckte dem super mycket, så jag la dem lite på is och sen tänkte jag skulle testa dem lite mer, men det har inte blivit av. Sedan har jag två Beauty Bay paletter. Jag har Lime Crimes 10 års jubileum palett som jag hade tänkt att göra en video på men ångrade mig. Jag har dock använt den en hel del. Sedan har jag också Paulina Aspjungs, hennes collab med Blush Tribe. Och den ligger här uppe för att jag helt enkelt har använt den en hel del på sistone, så den har bara hamnat här uppe. Men nu börjar de riktiga ögonskuggsmadnessen då. Det här är min låda med mindre paletter kan man väl säga, och typ lite pigment och sånt. Jag kan inte visa er allt, men jag har massa såna här, vad ska man säga, fyrpaletter ifrån Body Shop. De har jag också markerat på framsidan för att de ser likadana ut. Jag har lite Huda Beauty. Jag har lite NYX. Såna här gillar jag jättemycket från NYX, de gör dem riktigt bra. Jag har lite Alprenit här, jag har en från Jane Airedale som jag tycker är sjukt bra om man vill ha en snabb neutral liten palett med sig. Jag har också Smashbox, jag har flera olika paletter här från Kix som är sjukt bra kvalitet. Sedan har jag också lite, vad har vi här då? Vi har Models Own, vi har Maybelline, som ni ser i de här lådorna är rätt fullproppade. Vi har mer Body Shop, vi har lite mer Models Own här. Den här fick jag i PR förra året någon gång. Superfin palett. Jag har mina tre Linda Hallberg paletter. Så himla fina, bäst. Det här är det nya tillskottet ju. Ni har nog kanske inte ens sett videon när jag testar den här, men wow, it's beautiful. Nu ska vi se om jag får upp allting igen. Jag har mer NYX här, jag har lite Wet n Wild. Jag har också två stycken, nu skäller min hund på mig, varför det? Jag har också två stycken Natasha Denona här, Mini Sunset som jag använt super mycket. Och den här med gröna och bruna toner som jag fått ut av Angelica. Så himla fina skimmer alltså. Nu ska vi se, vad vill du gubben? Kom! Vad vill du gubben? Sedan har jag också här lite såna här små paletter ifrån Wet n Wild, superfina. Jag har pigment, jag har singelskuggor ifrån Kix. Jag har pigment här. Jag har massa, alltså jag har rensat ut det mesta av mina singelskuggor överlag. Men jag har sparat en del som jag tycker gör någonting lite speciellt. Och jag har också lite härifrån Emite Makeup som jag älskar. De här är så jävla hög kvalitet alltså. Så himla bra. Sedan har jag också lite slikpaletter, en Inglot 5 där. Sen har jag också alla mina krämskuggor. Och jag använder inte super många, men jag använder de här. Det här är Maybellines Color Tattoos och de här från NYX Vivid Brights. Båda kanonbra. Jag har också lite pigment härifrån Illa Maska på toppen. Så det är alltså mina små paletter och mindre produkter. Och den här skulle jag behöva göra rensning på. Jag var inte hård på mina ögonskuggor när jag rensade ut. Jag borde ha varit det, men jag var inte det.
Så är det. Så det är den första ögonskuggslådan. Nästa låda är lite mer renodlade paletter. Och den här lådan är ju smockfull som ni ser. Jag har mina fyra här ifrån. De här är så från W7. Som jag tycker är helt okej, speciellt för priset. Men jag köpte dem framförallt för att dupa nästa hög. Och det här är mina sex Anastasia paletter. Det är Subculture, Prism, Norvina, Modern Renaissance, Soft Glam och Sultry. Och jag kommer också givetvis, om ni inte redan har sett det på kanalen, jag vet inte, så kommer jag att köpa den nya paletten Riviera ifrån vad heter det? Anastasia Beverly Hills. Och jag älskar att de har stannat vid det här samma formatet så att de staplar fint. Jag har en hög ifrån Zoeva. Jag har massa Revolution här som jag tycker jättemycket om. Alla de här är Revolution. Det är collabsen med Softas Nails, Tammy. Jag har den här som har varit en stående favorit på min kanal. Det vet ni om ni har varit med. De här gröna i den här är några av mina absoluta favoritnyanser. Sen om jag drar ut den här lite då så har jag mina fyra ifrån Makeup Addiction som jag älskar. Electric Palette, jag har min Illa Maska färgglada. Båda mina Illa Maska paletter. Certifies Tropical Wonders som ni vet är en av mina mest använda paletter någonsin. Jag har lite Colourpop, jag har lite Nip & Fab, lite mer Nyx, ganska mycket Nyx. Jag har den här ifrån märket Nivine Cosmetics som tyvärr har lagt ner nu, vilket är jättetråkigt tycker jag. Gillar verkligen Nivine. Sedan har jag lite Jeffree Star, lite Pixie. Jag har den här från Nyx, hur söt. Assa, den är från i julas nu då. Sedan har jag lite Makeup Store och där inne gömmer sig lite Sigma och lite andra busigheter. Så det är hela lådan med ögonskuggspaletter och jag har ju då en till sån här buse. Här ser ni Harley också då, som ligger och chillar i sin säng under mitt sminkbord. Och mina tår som inte är så fräscha. Nu slickas jag Harley i rumpan, det går bra nu. Men här i alla fall då är nästa ögonskuggslåda. Och den är lite rörigare för att de här paletterna är antingen väldigt nya. Eller så har de en konstig form som inte fick plats på samma sätt som de andra paletterna. Eller är stora nog att de får plats uppe på bordet som de andra då. Men jag har massa här då. Här är lite ifrån Viva La Diva som jag nyligen har testat i en video. Om ni har sett den, annars titta på den. Det blev fan as nice. Jag har Galaxy Chic ifrån Biosch Cosmetics. Så jag fick den här av Angelica med när vi var i Stockholm. Asså fy fan fin från Ofra. Sedan har jag massa här i. Hela den här bibban här är mina Juvia's Please paletter. Och jag har jättemånga. Tyvärr tycker jag att det är tråkigt att de har alla olika storlek, för det gör mig tokig. Jag har Biosch Cosmetics, jag har några från Färg. Jag har lite fler såna här som gömmer sig lite här och var i min kollektion. Too Faced, Smashbox, Kylie Cosmetics. Jag har lite, vad heter det, September Rose. Den här är för jävla fin alltså. Fy fan vad fin den är. Ska vi se. Oh, it's beautiful. Jag har lite mer Smashbox, lite mer Urban Decay. Ni vet, ganska mycket i de här lådorna. Jag behöver ett bättre sätt att förvara alla ögonskuggspaletter. Men just nu så får det vara lite rörigt helt enkelt. Och sista lådan behöver jag egentligen inte visa så mycket. För det är inte direkt smink, utan det är alla mina naglack och sånt. Så de får vara där nere. Då behöver vi över till hutch nummer 2. Så, då är jag på hutch nummer 2. Jag tror att det kommer bli lite skuggigt på den här sidan, men jag hoppas att ni förstår. Harley ligger och är mitt stora assistent som vanligt. I de här är då lite bättre markerade. I den här första så är det bryn, eyeliner och baser och allt som är i den kategorin. Så den här är lite rörig, men det går bra. De här små delarna, eller vad man säger, som jag har i, det är liksom tre fack i varje. De har jag köpt på TGR för en tia. Här i har jag i alla fall alla mina brynpennor, alla mina eyeliners. Jag har allting från Tom Ford till H&M Beauty, allt möjligt. Här har jag också min IQ Brow som jag använder för att färga mina bryn. Alla andra brynprodukter, jag har massa olika pomades. Jag har allt från The Pen till Kat Von D. För den har jag faktiskt kvar för att det är ingen idé. Jag kunde inte skänka bort den här ingenting. Så jag har den kvar även om jag inte stöttar Kat Von D längre. Jag har lite andra, jag har den här Tony Moly-sticken som ni säkert har sett på min kanal ganska nyligen tror jag. Så himla, himla söt, tycker ni inte det? Jag tycker det. Jag har lite pennvässare, Lena Hallberg givetvis, Idun Minerals, Benefit, Nyx, Vivid Brights. Här bakom som ni ser har jag alla oöppnade mascaror och sånt. För att jag har oftast bara en eller två eller tre max mascaror öppna samtidigt. Jag har lite
ögonskuggsbaser, Urban Decay. Oj förlåt, ni ser inte ett skit. Essence Urban Decay. Jag har en concealer här från Anastasia Beverly Hills som är nice till cut the crease. Jag har lite mixing liquid från Makeup Store, Inglot Duraline, Suva Beauty Liners, en lip treatment, lite tester. Vad heter det? Gel eyeliner. Det är både Färgs och Inglot, två av mina favoriter. Så det är det som jag har här i alla fall i min lilla låda. Jag fick snurra runt det lite, men i låda nummer två så står det sprayer. Och det är precis vad det är. Det här är setting sprays, det är hydrating mists, det är primer spray och allting. Jag har allt från Revolution, Cover FX, här under är det Too Faced, L'Oreal, Omoravitsia. Den här fick jag ju i min senaste lilla box ifrån Look Fantastic, limited edition box. Jag har lite Kicks. Den här har jag också kvar från Kat Von D-tiden, för det är inte direkt någonting att skänka. Jag har den här, gillar jag så mycket just nu, E-Cookies. Mario Badescu, Marc Jacobs, Kiko. Jag har massa här olika ifrån Body Shop. Jag har Fix Plus i mängder. Jag har flera såna här Smashbox Primer Waters. Här bak har jag Inglot. Det här är en primer bara. Makeup Store, ja men ni ser ju, jag har ju massor utav sprayer så jag kan spraya på resten utav livet. Nu ska jag ta er av stativet lite, så jag ber om ursäkt om det är lite skakigt. Men sen är det i alla fall fransar. Och här ser ni att det är en salig blandning. Jag har allting ifrån massor utav Fila Lashes som är några av mina favoriter. Här har jag lite öppnade, de här från Lia Hanna Lashes är ju mina två favoriter just nu. Jag har massa, vad heter det, Swede Lashes. Allt det här nere är Lish Lash. Jag har massa, alltså Depend, alltså jag har massor utav fransar. Och den här högen behöver egentligen rensas ut. En del behöver läggas i mitt kit och sådär som jag inte använt. Men jag gillar ju verkligen fransar och använder det varje dag. Gud vad söt min hund är. Han är så sur för att vi inte ska gå ut än. Men det regnar ju, han vill inte det. Så att fransar har jag massor utav. Nästa är vad det står, läppar och förbereder för kaos. Det här är min liquid lipstick drawer. Den här gjorde jag helt om. Tidigare hade jag alla mina liquid lipstick framme. Och det har jag inte längre. Men här är de i alla fall. Och det är allting som är för långt eller så för mina läppstiftshållare uppe på bordet. Det kommer ni få se sen. Men det är mer eller mina liquid lipstick. Och jag har allting ifrån Viva La Diva, Colourpop, Anastasia Beverly Hills, Wet n Wild, Isadora, Sleek, Gerard Cosmetics, alltså Kiss. Alltså jag har hur mycket läppprodukter som helst. Och det var ju någonting som jag inte diklattrade ett enda dugg i min rensa sminkvideo. Så vill ni se en video där jag rensar ut alla mina läppprodukter, let a girl know, för att jag skulle behöva det. Men fy fan vad tråkigt det är. Här har jag då massa som inte kan stå upp för att lådorna är liksom inte höga nog. But I love them. Sista lådan är också full kaos. Och det här är min SFX-låda. Det här är sånt här alltså som jag använder när jag gör mer kreativa looks eller sådär. Här är mina vattenfärger från Grimmas. Annars är det en salig blandning mellan kryolan och allt annat skit i hela universum. Så den är ju rolig. Den skulle behöva lite organisering också, tror jag. Nu fortsätter vi till själva bordet, tror jag. Nu har jag flyttat upp er lite upp till. Och jag vill bara säga att spegeln som jag har, den är från mirrormirror.se. Den är så himla fin. Och jag har gjort en full video om den här. Men den finns liksom tre lägen. Så det är varmt ljus, kallt ljus eller blandljus typ. Och jag gillar den som är blandljus. Det är typ bäst dagsljus tycker jag. Okej, här uppe då. Här vid sidan så har jag massa pennor. Jag har framförallt alla mina, nu ska vi se här. Alla mina Linda Hallberg pennor är separat. För att det är mina favoriter som jag använder absolut mest. Sedan är det massa såna här crayons av olika slag till ögonen liksom. Vanliga eyeliners, då har jag Marc Jacobs, Rimmel, L'Oreal, allt möjligt. Och sen har jag alla mina läpppennor då. Och återigen, det här är en sån här grej som jag borde diklattra. Hälften av de här är inte ens använda, alltså inte ens en gång. Och den andra halvan använder jag väldigt sällan. De här fick jag väldigt nyligen ifrån Kix, så de här har jag använt väldigt, väldigt mycket faktiskt. För att de är så krämiga så jag kan använda dem som läppstift. Men ja, det har jag där. Och sen bakom där ser ni ju att jag har mina parfymer. Och jag förstår att det är lite mörkt i hörnet där nu, men jag hoppas att ni ser ändå. Och där har jag en blandning mellan Olympia,
det här är ju min absoluta favorit, Holy Grail ju. Det är ju Olympia från Paco Rabanne. Och där som ni ser där uppe också på den här lilla hyllan, så har jag också en intens variation. Sedan har jag allt mellan DKNY, jag har Si, jag har Moschino, jag vet inte om man uttalar det, två stycken olika. Jag har lite blandat, jag har massor ifrån Body Shop, de är jättehärliga, jag har haft dem i flera år. Där uppe också så står mitt, jag vet inte om ni ser det nu, det gör ni inte, vänta. Där uppe så står också mitt certifikat för, som make-up-artist. Och lite fler parfymer som sagt. Och sen står också en Hourglass-palett och en Bare Minerals-palett som jag tycker mycket om. Så de får stå framme. Men nu tänker jag att jag zoomar in och så visar jag er vad som finns i den här lilla boxen. Okej, okay, så det här är då själva boxen. Jag ska flytta min spegel lite så att inte jag hugger ner någonting. I översta här så har jag lite små parfymer som jag brukar ha med mig när vi åker. Sen har jag också mina stenciler här som jag använder när jag gör swatches. I låda två så har jag allting som jag kan blanda i mina foundations eller som är sådär. Alltså det är sådana här, alltså color drops från Isadora. Jag har också flera olika. Jag har sån, de här, alla de här olika ifrån Body Shop. Ni vet, för att blanda i foundations för att de ska bli helt rätt. Jag har lite oljor. Jag har lite skimmer och glitter här från Models Own som är super nice, om jag får säga så myself. Och där, den liksom använder jag då ganska ofta. Men jag vill inte ha dem i min foundationlåda, för då försvinner de ofta, det är inte så lätt att se dem. Här vet jag att behöver jag göra någonting med min foundation, mer dewy, mer hållbar, mer oljig, whatever, så har jag allting här i. Nästa två lådor är glitter. Jag har lite sån här kristaller ifrån Glitternisti. Jag har också massor av glitter ifrån Glitternisti. Jag har Makeup Store, Body Shop, Illa Maska, de är så fina. Sedan har jag här då, och där är alla mina NYX glitter. Jag har några paletter från NYX, lite makeup står till, massa färgkollektion. NYX, så har jag NYX, ja, alla de här är ju NYX då. Så där har jag i dem. Och glittrarna då, när jag köpte de nya, så har jag liksom hällt över hälften i en tillbringare som man kan skruva ihop och lagt i mitt kit, och hälften till mig själv. Så de här är liksom min privata. Och sen har jag liksom ändå kunnat använda glitter, för det gör man ju inte slut på samma sätt till kittet. Väldigt smidigt om jag får säga det själv. Nästa låda, jag hoppas att ni fortfarande ser, nu ska vi se. Det är såna här, jag kan flytta ut det lite kanske. Nästa låda är såna här, vad ska man säga, metalliska och glitterskuggor från Pixi Essence Models Own. Och jag har flera såna här som ni kommer se lite längre ner. Men innan dess så är det också, eller det är några fler såna här, de här är från Sleek. Sedan är det mina glitter eyeliners, fyra stycken ifrån Urban Decay, Makeup Store, Technique från Makeup Store, H&M, Pixi, Kiko. Och nästa är, den här är så jävla smockfull. Nästa är då alla mina Stila, och det här är minis då. Sedan har jag också de här duorna ifrån Makeup Revolution. Jag har lite kicks, den är så jäkla fin. Och de här nya som jag testade då i den Viva La Diva-videon som jag pratade om. Wow, it's beautiful. Vilken tur att min skärpa är så otroligt dålig idag. Tycker ni inte det? Amazing. Och sen har jag bara alla såna här lappar som jag har fått. Det här är bland annat den lappen som jag fick från Linda Hallberg Cosmetics. Och Linda, när jag fick ett pressutskick av dem, så fick jag bland annat här. Alla de här sparar jag då från pressutskick och sådär. Och det brukar jag försöka spara. Jag tycker att det är väldigt roligt. Oj. In med dig. Och sen den sista är faktiskt tom. Och det är helt enkelt för att jag har väl saker att lägga där i, men det har inte blivit så riktigt. På den här sidan utav bordet då, så har jag mina läppstiftston. Och de här har jag köpt på Wish faktiskt. Och de här är så himla himla fina. Jag älskar att ha läppstiften framme. Det är mycket stor, alltså. Det är verkligen, alltså, jag använder mina läppstift jättemycket mer sen jag fick dem framme. Och här framförallt då så lägger jag i alla vanliga bulletläppstift, och sen har jag tryckt in lite andra grejer. Här uppe på topparna har jag de läppstiften som jag just nu använder mest. Typ som de här testade jag bara senast häromdagen. Älskade, det är de här nya från NYX. Det är Candy Slick ifrån NYX då. Och jag älskade dem, så därför stoppade jag dem på toppen. Jag har också mina Linda Hallberg läppstift, för att de använder jag typ alltid när jag inte vet vad jag ska ha, för att de är så himla bekväma och sköna och fina. Jag har också ett ljus här från Rituals förresten, det luktar så gott. Jag har också fyra ifrån Färg och fyra ifrån Kix Beauty. Och alla de här är relativt nya, och därför står de på toppen, för att det är stor chans att jag använder dem mycket just nu. Sedan har jag då här på kanten ett litet sånt här ställ. Det här brukade då tidigare ligga i min låda här som jag visade första klippet typ. Sånt här som jag använder varje dag eller håller på att testa mycket just nu. Jag har
Ofras lilla minipalett för att jag tyckte den var så himla fin. Smashbox Kali Contour använder jag mer eller mindre varje gång jag sminkar mig. Sen har jag den här som jag tänkte att jag skulle försöka använda lite mer. Det är Viva La Diva paletten, jag tyckte verkligen bra om den här. Linda Hallbergs Infinity Palette använder jag ju flera gånger i veckan, så den får alltid vara med. Min blandpalett ifrån Färg, den är också, använder jag många, många, många gånger i veckan. Nougat, som är den ljusa i mitten längst ner då, den använder jag mer eller mindre varje gång jag ska shada. Eller jag gör det varje gång jag ska shada. Så de är alltid med. Lite, två stycken här från Blush Tribe som jag inte hunnit testa än. Den här testade jag också nyligen, använde jättemycket. Och sen är det min nya kärlek då, som är den nya ifrån Beauty Bay, som jag älskar. Fy fan vad bra palett. Och sist men absolut inte, men gud jag får inte i den här igen. Jo, sist men absolut inte minst så står alla mina absoluta favoriter Non Cosmetics Liquid Lipstick. Det är mina favoriter, jag använder dem. Alltså använder jag ett liquid lipstick så är det hälften utav gångerna lätt, så är det alltid Nolm. Sen är jag också lite från Lia Hanna Lashes som är också kanonbra, jag har bara testat 3 av 6. Sedan har jag mina By Terry läppstift och några andra såna här Holy Grail läppstift som jag använder så himla ofta. Och ja, det är det som är fram uppe liksom på mitt bord. Och nu tänkte jag att vi skulle fortsätta upp här. Och här uppe så står det såna här stora paletter som jag tycker är lite svårt att förvara någon annanstans. Det är min glitterbomb.com ifrån Jolie Beauty. Ni vet, det är den här. Den här har jag ju använt så mycket, framförallt när jag har liveat. Ni ser att den röda, den är nästan slut. I love this. Sedan har jag 2 stycken av mina stora färgpaletter. Jag har en Freedom Palette, alltså det här är singelskuggor här i, eller singel, nu ska vi se om jag kan få upp den här. Och där är min lite sån här deepottade box blushes ifrån Benefit. Sedan har jag också lite Morphe paletter, de är ju väldigt stora, så alla de här är faktiskt Morphe. Det är Boss Mood, det är 35B, det är Jaclyn Hill paletten, det är James Charles som är gigantisk, och sen är det då Dare to Create. Så de här paletterna allihopa står här uppe. Inte för att de egentligen är favoriter, utan det är för att de tar sån jävla plats. Och sen här bakom så får ni se lite spoiler nu. Det här är min pågående empties. Och där lägger jag allting som har tagit slut på. Och sen i slutet av morgonen då så gör jag ju en video på det, som ni säkert har sett om ni har hängt på min kanal en del. Men nu hoppar vi vidare till den stora hutchen, alltså den här. Så får ni se vad som är i den. Första lådan är alltså primer och gud, jag vet inte hur det här har eskalerat så himla mycket, så himla fort. Men det här är mitt liv. Holy Grail Smashbox Primerizer, har inte använt den här på ett tag, men det är faktiskt min absoluta favoritprimer. Jag har saker från Vita Liberata, Too Faced, Max Factor, Marc Jacobs, Becca, Inika, Max Factor, Maybelline. Den här från Physicians Formula är ganska ny. Illa Maska, Bobbi Brown, NYX, Urban Decay, vad heter det här då? Den här blåa är Revolution, Smashbox, Ordinary, NYX. Det här har ju varit min Holy Grail förut alltså. Wow. Ni ser ju, jag har hur mycket primer som helst. Jag har en liten strobe cream. Amazing. Jag bara älskar den här lådan. Jag älskar primer. Allting som återfuktar är min bästa vän. Och sen har jag såklart lite andra primers som jag använder till lite andra grejer. Men det här är min... It's amazing. Så, jag vet inte riktigt vad jag ska säga om den här. Hur söt är inte den här? Det här är en liten sån Illa Maska burk. It's so beautiful. So beautiful. Sedan har jag 2 stycken lådor med foundation. Jag har försökt att dela upp dem lite efter prisklass. Det här är min lite billigare låda. Eller drugstore eller budget eller vad man säger. Jag har allting ifrån Kix, L'Oreal, Maybelline, Maybelline Elf, Maybelline Isadora, har jag flera stycken här. Jag har en Kix Beauty, H&M, Lumine Lumine, L'Oreal, Technic, Rimmel, TK, Amazing, Wet n Wild, mer Kix, Revlon, LA Girl. Det här är faktiskt Fredriks färg, för att jag köpte den för att jag ska faktiskt sminka Fredrik när han kommer hem igen. Det blir jättekul. Ordinary, Colourpop, Revolution, Revolution Sleek. Alltså ni ser ju, det är ju hur mycket som helst i den här lådan. Och det här är som sagt en lådan då med lite billigare foundations. Alltså det är ganska galet ändå hur mycket jag har. Men jag tror inte att så många av de här har gått ut, för att jag rensade en hel del foundations som var dåliga när jag gick igenom min sminkkollektion.
Så att jag tror att det är lugnt. Nästa låda är då de lite dyrare foundations. Jag har fortfarande en hel del. En del är inte jättedyra, typ som Morphe. Men de fick bättre platser i. Alla är inte jättedyra, men de flesta är det. Laura Mercier, 2 från Sandstone. Marc Jacobs, Estée Lauder, Lancome, Smashbox. Det här är By Terry, eller? Yes, det här är, åh. Luminous, nej. It Cosmetics CC Cream. Illa Maska, Dior, Max Face and Body, Herborian, den är väl inte heller jättedyr liksom. Estée Lauder, Morphe då, Marc Jacobs tänkte jag säga. Makeup Store, Giorgio Armani, här borta har jag massa Body Shop. Som jag inte använder så ofta, men ja, de är där, de är inte heller jättedyra liksom. Så där är jag, jag vet att jag har ganska många av mina dyrare foundations i min sån här lilla bin som jag pratade om. Som är under, där jag satt och sminkade mig när jag filmar och så. För att jag håller på att gå igenom ganska många. Ut ur min kollektion. Nästa låda är skämslådan och det är concealer och puder. Jag tryckte ihop de här lådorna för att jag tyckte att de inte, alltså de behövde inte varsin låda, men jävlar vad den har växt. Puder, det ser ni ju. Concealer är här. Concealer har jag allting från Revolution, It Cosmetics, Too Faced. Jag har Colourpop, MAC, Maybelline, Body Shop. Jag har Revolution, Wet n Wild, MAC, Isadora, Fenty Beauty, L'Oreal. Den här är för jävla bra. Nu lägger jag lite på marken. Morphe, Kix Beauty, NYX. Alltså ni ser ju, det tar ju aldrig slut här i. Så, alltså, concealers är ju min stora drog. Nu slänger jag massa saker på golvet. Men det är också den typen av sminkprodukt som jag faktiskt gör slut på allra, allra mest. Så är det. Puder har jag allting ifrån Rimmel, Isadora, Maybelline, Revolution, Morphe, Makeup Store, Kevin O'Kwan. Oh my god, this one is a good one. Jag älskar denna. Det här är Neo Setting Powder, den är så bra. Sedan har jag Colourpop, vi har MAC. Emite Makeup, nej, Milani var det. Bare Minerals, Fenty, Kiko. Här bak, jag hoppas att ni ser lite grann i alla fall. Men här bak så har jag allt från Revolution, Linda Hallberg, By Terry, Maybelline, Makeup Store. Vad är detta då? PS. Den här borde jag lägga i min SFX-låda. Den här brukar jag använda när jag ska använda överdrivet mycket puder till någonting. Colourpop är där, alltså ni ser ju, det är ju liksom lager på lager på lager. Här är lite Max Factor med. Ni ser ju att det tar ju aldrig slut där i. Men jag har RCMA, jag har mitt Derma Blend puder, jag har NYX, Can't Stop, Won't Stop. Ni ser ju, det är ju hur mycket som helst. Så de här lådorna skulle jag behöva göra om, så att pudrarna får en ny låda, en egen låda, och concealerna någon annanstans, helt enkelt. Så är det. Nästa låda är rouge. Och för att vara en person som sagt som inte gillar rouge speciellt mycket, så har jag ganska mycket rouge. Ja, jag har blushpalett från Maybelline. 2 stycken gigantiska Pixie Glows med rouge från Pixie. Jag har sleek-paletter, jag har mina 3, alltså den här formulan på blushes är så jävla magisk alltså. Det är Beige Cosmetics Floral Blushes. Så himla fina. Jag har massa Max Factor där, jag har lite cream sticks här på sidan. Här i har jag i alla fall allt från Pixie, TK, Innika, den här, hur fin. Där är Blushing Nude, den är så fin. Sedan har jag 3 stycken från Body Shop, jag har H&M, jag har Revolution. Jag har de här supersöta, nu ska vi se. Grejerna som vi fick i NYX adventskalender, så jävla söt. Jag har Sleek, jag har Maybelline, Hot Mama från The Balm, Illa Maskas, jag har lite teknik. Det här är min Melba blush ifrån MAC. I love this shit. It's amazing. 2 boxed blushes ifrån Benefit som jag inte har depottat än, skulle vilja göra. Massa här ifrån, alla de här framme är från Wet n Wild. Det här har ju varit mitt favorit blush förut. Det här är NYC's Cheek Glow. Jag har gjort slut på flera sådana genom åren. By Terry, Kiko, Milani. De här 2 paletterna ifrån Anastasia är ju grymt, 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 grymt bra. Skulle vilja ha de andra 2 som finns på svenska marknaden. Men ni ser ju, för att vara en person som inte gillar blush, så har jag ju lite för många blush. Jag rensade ändå ut ganska många blushes när vi gjorde decluttern. Men skulle behöva köra en rejäl omgång till alltså.
Men så är det. Vi går vidare till nästa lilla låda. Okej, så nästa steg är alltså bronzer. Och det här är den enda lådan som har fått ta kvar de här insertsen. Och det gör det alltid svårt för mig att visa er den här lådan utan att liksom plocka upp allting. Men den här lådan är pretty much full. Jag har grejer ifrån Biers Cosmetics, NYX. Jag har några stycken utav de här Physicians Formula Butter Bronzer. Jag har mina två Marc Jacobs bronzers. Jag har Essence. Här i den här lilla facket här så har jag fler stycken såna här sticks, alltså contour sticks liksom. Jag har Kevin Aucoin, jag har Technic. Den här fick vi ju, det här var en utav dem som var nominerade i min kategori för Daisy Awards. Det är Manasie 7, deras bronze lighter. Den här kommer vara nice i sommar. Jag har lite här, vad har jag? Maybelline. Jag har Sleek, jag har Max Factor, jag har Body Shop. Det är ingen hemlighet, åh gud. Det här får inte ens upp. Hej, då är det väl en hemlighet då? Men det är i alla fall Body Shops bronzer här i, men gud. Okej, Bare Minerals först. Invisible Bronzer, det här är ju en favorit alltså. Fy fan vad bra den är. Men sedan är det ju då min Body Shop bronzer. Men den är liksom... Den har ramlat ur härifrån. Men det här är ju en helt magisk bronzer alltså. Fy fan vad den är bra. Sedan är det lite här från, nu ska vi se, jag hatar egentligen de här iläggen men jag vet inte vad jag ska göra istället. För att jag har för många för att det ska funka bra. Men jag har Milk Chocolate Soleil. Och här, jag har den här, fy fan, sämsta köpet. Den här skulle jag ha tagit med, den här borde jag lägga i en sån här smink, jag ångrar att jag köpt. Det här är i alla fall, det här är det enda från, vad heter det? Ifrån Anastasia Beverly Hills som jag någonsin har ångrat att jag har köpt alltså. Det är deras sponsor. Ja, men jag har fullt här i varje, det är Kiko, det är, vad är det här, det är Smashbox. Åh, den här är så bra också. Jag har i alla fall det. Sen har jag två större här, det är Three Ways to Sculpt och Face Sculptor från Isadora. Jag har Makeup Stores. Åh, duon, det här är smog och en highlighter. Amazing. Ja men ni ser ju, det är fullt ös. Här bak är det också lite såna här gigantiska grejer ni vet. Men bronzers är bronzers, jag gillar verkligen att testa bronzers. Men här skulle på riktigt hälften kunna rensas ut. Så jag borde sluta vara en sån jävla hoarder. Men, I like them. Nu kommer ju dock det som är allra hemskt av allting i hela min kollektion. Och det är mina det här är mina highlighters. Det här är alltså bara mina single highlighters. Eller liksom små paletter och så. Och här ser ni att det är ju, det finns ju inget stopp på galenheterna alltså. Det är helt jävla sjukt. Jag har i alla fall alla Sleeks paletter. Det här är min favorit typ ever. Feeling Myself från Ofra. Amazing. Jag har Kix lös highlighters här. Som jag har pratat om en hel del på senaste. De släpps i butik. När ni ser den här videon så kanske de redan är släppta. Men de är i alla fall väldigt nya. Jag har några MAC highlighters här. Små, de är från julkollektionen. Jag har Illa Maska. Jag har H&M. Jag har de här som är så himla söta ifrån Wet n Wild. Jag har Too Faced, jag har den här simla, det här är alla mina mindre highlighters då. Så att det är lite bättre ordning i kaoset. Och det är allt från Karl Lagerfeld och Molls Own, Colourpop, Kiko, mer Kiko, Rituals, Too Faced där i en Kat Von D. Det här är det enda som jag med flit har sparat ifrån Kat Von D. Alltså en del krämprodukter är kvar som jag visat er. Och det är helt enkelt för att det är ingen idé att sälja dem. Jag tänker även ha slut på dem. Typ som setting sprayen. Men det här är det enda som jag med flit har sparat. Och det här är Thunderstruck ifrån Kat Von D. Jag använder inte det här när jag pratar om på sociala medier. För att jag vill inte promota Kat Von D. Men jag använder det mycket privat. Och det här är som sagt Thunderstruck. Och jag har ingen highlighter som är som den här. Så har ni en klockren dupe när ni vet att det är en dupe, let the girl know. Sandstone, Glam of Sweden, Colourpop Revolution. Jag har också mina färghighlighters här nere. Jag har några som jag alltid har här i min lilla låda. Sedan här har jag massa, jag har Fenty, jag har Ofra. Jag har mina Wet n Wild highlighters som är amazing. De här från H&M är ju också helt störda. Alltså shit vad de här är bra. Om ni inte har swatchat de här på H&M någon gång, do so, my friend. Amazing. De finns ju fler för nyanser givetvis. Jag har mina Pixie Duos här bak. Svinbra. Jag har min Amrisi Highlight givetvis. Den kommer jag nog dock att försöka, eller försöka, jag kommer sprita den tror jag och lägga den i mitt kit snart. Eftersom den är limited edition och jag tror att den är limited edition även om den har kommit tillbaka. Jag har den här från Emite Makeup är också så himla fin alltså. Amazing.
Nyx. Jag har också min Hyperreal Glow ifrån MAC. Den här var borta länge tills jag hittade den i en handväska för inte så länge sedan. Så nu har jag den äntligen tillbaka. Jag trodde att någon hade stulit den. Jag har också lite bäcka och sånt här bak också, om ni ser. Massa ofrån så. Så mina highlighters är inte att leka med. Jag är medveten om det. Men det här är mitt största guilty pleasure förutom ögonskuggspaletter. Så the guts to stay, så att säga. Den sista roliga lådan i min sminkkollektion är det här. Och det här är min ansiktspaletterlåda med betoning på highlighterspaletter. För det är typ mest det är. Jag har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 stycken Anastasia Beverly Hills paletter. Det är mina absoluta favoriter. Och jag kommer alltid köpa alla hennes paletter som släpps i Sverige. Jag har 2 stycken från Revolution. De här är också gorgeous. Det är faktiskt Revolution Pro. De här är svinfina. Jag har lite Primark. Jag har den här från Kix egna, Zoeva. Jag har lite, ja just det, Softas Nails, hennes collab med Revolution, och Strobe of Genius. Jag har lite mindre paletter där som är allt från Sleek till Too Faced till allt möjligt. Jag har faktiskt en här från Huda Beauty. Ni vet att jag inte köper så mycket från henne eller något alls. Men den här fick vi i adventskalendern från Glossybox. Så jag har faktiskt sparat den. Jag har mina paletter ifrån Nivine Cosmetics. Men som ni strax kommer märka så är de här mer eller mindre tomma. Någon kanske är kvar, nej. Och det är för att jag har depottat dem och lagt dem faktiskt i mitt kit. Eftersom de numera är, alltså de görs inte längre då. Eftersom Nivine Cosmetics har lagt ner, vilket är jättetråkigt, tycker jag. Och de här highlighterna är magiska. Jag har också lite annat här. Jag har min väldigt, det här är min privata som sagt. Så här ser inte mitt kit ut. Det här är min väldigt abused Anastasia Contour Kit. Jag har massa annat där i. Så det är egentligen en ganska sjuk låda. Men mina Anastasia Beverly Hills highlighters, alltså, det är grejer det. Och i sista lådan så är det egentligen ingen smink. Det är bara sånt här plock. Ni vet, färger, Kleenex. Oh, de här behöver jag. Amazing. Och sådär. Så det är bara massa plock. Och det var egentligen allt, tror jag. Så det här är alltså egentligen hela min sminkkollektion. Här är mitt fönster. Så om ni går förbi mitt hem någon gång så ser ni mig. Här är också då alltså en överview igen på mitt smink. Då vart allting är någonstans. Och jag gillar verkligen min setup. Men min dröm är att jag ska skippa hela detta stora sminkbordet. Skaffa något litet sött, så här lite vintage sminkbord typ. Och skaffa en eller två till såna här stora hutschar. Som man kan ha stående bredvid varandra. Så jag hoppas att ni tycker att den här videon var rolig och bra helt enkelt. Så glöm inte bara att trycka tummen upp, prenumerera innan du går härifrån. Och sen syns vi igen faktiskt i min nästa video. Hej då allihopa!